sluter Gud in oss i värme och ljus. Nu är Guds tid, nu ska Guds ord leda oss rätt och hjälpa oss att tro. Nu är Guds tid, nu vill vi be och ta emot vad Gud har att ge. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn, vi ber. Jordens och rymdernas Gud, livets och kärlekens Gud, var med oss när vi ber. Var med oss där vi lever och verkar. Amen. Vi sjunger psalm 736, ett litet barn av Davids hus. Vi är samlade här på julaftons förmiddag vid krubben för att berätta om den första julen, hur det var det gick till när Jesus föddes. Men för att kunna göra det så skulle vi behöva ha några figurer och ställa upp här framme vid krubben. Och vi skulle behöva ha en Josef. Signe, kan inte du hämta Josef och ställa upp honom vid krubben? Och tillsammans med Josef så fanns det en Maria. Och Cecilia, kan inte du hämta Maria? Och i berättelsen så är Maria gravid och de reser ganska långt. Därför behöver Maria någonting att rida på. Julia, kan du se om du hittar någonting för Maria att rida på? Toppen. Tack. För det berättas att vid den tiden när Augustus var kejsare så skulle alla skattskrivas. Augustus ville veta hur många som bodde i hans stora rike. Men vet ni vad en skattskrivning är förresten? Mm. Vad är en skattskrivning för någonting? Man räknar hur många som fanns. Precis. Det enklaste sättet att veta hur mycket skatt man skulle få, det var att räkna alla människorna som bodde i landet. Men det låter ganska svårt att försöka räkna alla där de stod. Folk kanske gick fram och tillbaka och barn framförallt springer ju gärna runt och leker. Man hinner räkna dem både en och två och tre gånger på samma tillfälle. Därför hade Augustus bestämt att alla skulle bege sig till den stad varifrån deras familj kom. Och Josef, som var den här familjens man och den som det bestämdes att det var hans familj man skulle bege sig till. Han var av Davids hus eller av Davids släkt och skulle resa till Betlehem. Josef och Maria som var trolovade, som förlovade. De bodde i Nasaret och de hade en lång väg att resa. Och Maria fick ibland rida på åsnan och ibland gick hon. Det berättas inte så mycket om hur de kom dit.
Men när de väl kom fram till Betlehem, tror ni att de var ensamma där? Nej. Nej, det var jättemycket människor. För det var många som behövde bli räknade där. Och överallt var det fullt. I värdshus, på härbergen och på hotell. Så Josef och Maria, de hittade ingen plats att sova på. Till sist berättar Bibeln att de kom fram till en värdshusvärd som hjälpte dem med en plats i sitt stall. Där, tillsammans med en massa djur, födde Maria Jesus. De lindade honom i tyg och la honom i en krubba, en sån här ho där djuren hittade sin mat. Och nu sjunger vi, nu tändas 1000 julljus, psalm 116. Inte allt för långt därifrån, från den här krubben, så berättas det att det låg några herdar ute på ängen och vaktade får. Men nu behöver vi herdar. Vi behöver får. Och vi behöver kanske en ängel. Jag tror att vi har sådana som figurer också här. Kan ni ta fram dem? Och det berättades att det var kväll och herdarna kanske satt och mös vid sin lägereld och fåren låg lite utspridda på ängen som ulltussar. När plötsligt hände någonting mycket märkligt. En ängel, Cecilia, kan du hämta ängeln, visar sig för herdarna. Herdarna blir jätterädda. Det skulle vem som helst bli, tror jag, om det helt plötsligt visade sig en ängel framför dem. Men ängeln sa till dem, var inte rädda. Jag kommer få berätta om en stor nyhet. Och med en stor glädje till er och till hela världen. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är
Messias, Herren. Och det här är tecknet för er. Ni ska hitta ett litet barn inlindat i en krubba. Och plötsligt så var där tillsammans med ängeln massa andra änglar. Och det var som om det blev dag fast det var mitt på natten. Och änglarna sjöng och prisade Gud. Ära i höjden och frid på jorden bland människor som han älskar. Nu undrar jag, kan inte ni sjunga en sång om det här? Kan ni sjunga sången Så milt lyser stjärnan? Mm. Varsågod. När änglarna hade lämnat herdarna så begav de sig av in till Betlehem. De var ju jättespända på att få se om det var så som det berättas. Om det var så som änglarna hade sagt. Och de hittade Jesus. De hittade Josef och Maria och de hittade stallet. Och de föll ner och de prisade Gud och berättade för Josef och Maria vad som hade hänt. Och Maria hörde allt vad de sa och tog till sig det. Hon kom ihåg det hela tiden. Hon bevarade det i sitt hjärta, står det. Sen berättas det att herdarna gav sig av ut igen. De måste ju fortsätta vakta fåren. Men det berättas också att ungefär samtidigt så var det 3 män som höll på att packa ihop sina kameler för att göra en nästan ännu längre resa följande en stjärna. Men det är en helt annan berättelse. Nu sjunger vi psalm 114, Stilla natt.
Nu skulle vi vilja ha hjälp av några som kan tänka sig att tända ljus. Låt oss be. Vi tänder ett ljus och säger förlåt oss Gud och tack för att du alltid förlåter. Ibland gör vi sånt som gör någon annan ledsen. Ibland tänker vi dumma tankar. Ibland låter vi bli att göra de goda sakerna. Ibland tänker vi så mycket på oss själva att vi glömmer andra. Och ibland glömmer vi att tänka på dig Gud. Vårt förlåt får vi lämna till dig. Vi tänder ett ljus. Vi tänder ett ljus och säger hjälp oss Gud. Ibland händer det jobbiga saker då vi inte klarar oss själva. Ibland tänker vi på någon annan som behöver hjälp. Någon som är sjuk, någon som är ledsen eller känner sig ensam. Vårt hjälp får vi lämna till dig. Vi tänder ett ljus. Vi tänder ett ljus och säger tack Gud. Tack för blommor, för träd, fåglar, djur, luft, land, vatten och allt som du har skapat. Tack för livet som vi har fått, alla dagar som du ger oss. Tack för familj och vänner, skolkompisar och arbetskamrater. Tack för att du älskar oss var och en så otroligt mycket. Vårt tack får vi lämna till dig. Vi tänder ett ljus. Och vi tänder ett ljus här i kyrkan och runt om i världen och ber för det som vi var och en tänker på. Vi tänder ett ljus. Och tillsammans får vi be Gud som haver. Gud som haver barnen kär. Se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går. Gud förbliver Fader vår. Amen. Så ska vi få höra en sång till med er. Nämligen ljuset i advent.